Här ser jag precis utanför spiralen, under kupolen och mitt i Norrköping. Och nu ska vi gå in och kolla på Doospace innerstan. Vi har öppet i 2 månader. På den tiden har vi blivit 30 företag, 100 medlemmar. Men det finns fortfarande några kontor kvar, så nu ska jag visa ett av dem. Det vi ska kolla på nu är ett hörnkontor för 20 personer. Det är ett stort hörnkontor med stora fönster åt båda riktningarna, vilket ger ett fantastiskt ljusinsläpp och en underhållande vy. I det här kontoret får plats 20 personer. Det är uppdelat i 4 olika öar. Man har tillgång till ett eget mötesrum och en helt fantastisk vy. Om ni är intresserade av det här kontoret så kontaktar ni mig och så fixar vi en visning. Välkomna!